EU behöver Turkiet, ja, det sa statsminister Fredrik Reinfeldt under sitt besök i det som kallas svenskbygderna i Turkiet. Och han lovade att Sverige under EU-ordförandeskapet ska göra allt för att stödja Turkiets närmande mot EU. Ingen annanstans i Turkiet känns Sverige så nära som i Kolo, ett fattigt jordbruksområde 10 mil söder om Ankara, format av den stora utflyttningen till Sverige som sköt fart redan på 60-talet. Och det är hit som den blivande EU-ordföranden kommit i ett läge när det är sammanbrott eller genombrott som väntar för Turkiets medlemsförhandlingar. Jag förväntar mig att Turkiet ska bli en av europeiska länderna faktiskt. Det har vi väntat jättelänge på. Och när en påpassad Reinfeldt här passerar in mot det som döpts till Olof Palmes park vet han att hans budskap är populärt. För 8 av 10 turkar är positiva till EU. Men problemet är att EUs största länder säger nej. Turkiet är redo för EU, men EU är inte redo för Turkiet. Turkiet är islam. Alla vi är muslimer, men kanske den gör också att de vill stoppa Turkiet för att komma in i EU. Det är min övertygelse att EU behöver Turkiet och att Turkiet behöver EU. Många här i Kolo förstår Fredrik Reinfeldts budskap på svenska när han säger att Turkiet skulle bli en viktig brygga mellan väst och den muslimska världen. Men samtidigt hävdar kritikerna, inte minst i Frankrike och Tyskland, att Turkiet skulle bli en både dyr och opolitlig EU-medlem. Jag är orolig för det om vi får ett totalt stopp i medlemskapsförhandlingarna. Vad skulle det innebära? Ja, det skulle innebära att de krafter som arbetar väldigt hårt för att utveckla Turkiet i en europeisk, demokratisk, marknadsekonomisk utveckling skulle förlora kraft här i Turkiet, och då skulle vi få se Turkiet som vänder sig i en annan riktning, tycker jag, vilket vore mycket olyckligt. Vilken riktning då? Mot Mellanöstern, mot den muslimska världen. Ett på många ställen uråldrigt och bidragstörstande jordbruk är också ett av problemen som väcker rädsla i övriga Europa. Och för premiärminister Erdogan står mycket på spel. Han gick till val på att föra Turkiet in i EU. Vilket är ditt viktigaste budskap till Erdogan? Ja, det är att det måste ske ytterligare framsteg från turkisk sida. Och att det är väldigt värdefullt om vi kan se öppningar kring Cypernfrågan. Och här i Kolo är befolkningen på många sätt redan en del av Europa. För de flesta har ju släktingar i Sverige. Och stan, som sedan länge kallas dörren till Europa, ringar också på många sätt in de problem som gör att övriga Europa tvekar. Ni kan lösa problemet på med en gång, va? Ge alla folk till visum, de flyttar med en gång. I alla fall de ska komma till Sverige. Hur som helst, när som helst. Alla vill komma till Sverige. Nu till